Nu ska vi spela sidan 68, Haren och gökarna. Och Eli, nu är det här greppet ettan på en högre sträng och trean på en lägre sträng. Det är lite besvärligt grepp, för det är lite onaturligt för handen. Man får lära handen det här greppet. Om du nu spelar först lösa E och sen fisset, ettan på E så här. Ja, visst. Och sen försöker du hitta den här trean på A-strängen. Och den kan du jämföra med lösa E. Och nu får du vara en gök och jag en annan gök. Jag är först, så härmar du. Nu får du vara bägge gökarna. Sätt igång hela tiden gökarna du. Se på stråkarna. Ser du, vad var det jag spelade till? Haren. Det kan man spela tre, det kan man spela mera, så får man lite samspel. Och den här övningen med gökarna, det är en jättebra förberedelse för till exempel trumpetarkanon som använder precis det här. Som du har i spelboken. Bra, Eli.